Hej, välkommen tillbaka. Jag heter Nick Ågren. Det här är genomgång av multiplikation och division med tiondelar och hundradelar i matt 1b. 1b CVUX säkert också. Men innan vi börjar med tiondelar och hundradelar så kanske det är bäst att jag börjar med 10 och 100 och 1000. Så till exempel vi har 5,04. Om vi multiplicerar det med 1000 så får jag 5000. Jag ska flytta kammatecken. 1, 2, 3, 5040. Så kommatecken till höger. Om jag däremot multiplicerar det med 100, så ser jag att jag har 504. Jag ska flytta kommatecken 2 gånger till höger. Vi fortsätter genom att vi multiplicerar det med 10 istället. Så har vi 50,4. Och sen om vi multiplicerar 0,04, multiplicerar med 1 istället. Så har vi 5,04. En sak kanske som ni märkte redan. Ju mindre är multiplikand, heter den ju. Den som vi multiplicerar, desto mindre svaret då. Så vi har stor, 1000, det var stor svar. Stort tal. Mindre, det blev mindre. Om det här är samma tal då. Vi pratar om samma tal här. Vi gör det ännu mindre. Till exempel 5 multiplicerar med 0,4 multiplicerar, nej, 5,04 multiplicerar med 0,1. Ser ni, det måste vara mindre än 5,04. Och 0,1 är samma sak som 0,1 är samma sak som en tiondel. Så den här kan jag omvandla den till 5,04 multiplicerar med en tiondel. Så när man multiplicerar med 10, när man dividerar istället med 10, så flyttar man kommatecken till vänster. Så den här kommer att ha 0,504. Jag lär också mina elever att man kan multiplicera som vanligt. 5,04 gånger 1 så får vi 5,04. Ja, just det. Jag ska inte ge först. Inga kommatecken just nu. Bara multiplicera. Nej. Så, och sen, jag ska säga till dem att ni ska räkna hur många decimaler finns. 1, 2, 3. Jag måste ha 3 decimaler. Så, från höger, 1, 2, 3. Jag måste ha också likadant där. Det är samma om jag gör med hundradelar. Så, 5,04 multiplicerar med 0,01. Så, ni ser det att jag har också multiplicerar med 1 så har jag 504. Men jag måste ha hur många? 1, 2, 3, 4 decimaler. Så jag måste ha 4 decimaler. Helt enkelt. Eller som jag har sagt, 5,04 multiplicerar med 1 hundradel. Och när man pratar om hundradel så pratar man att man ska flytta kommatecken 2 gånger om till vänster. Så blir det 0,0504. Ska vi titta några. Vi gör först division. Så division, jag ska börja med den. 5,04 dividerar med 1000. Det här vet ni vi redan. Att det här är flyttar kommatecken.
En, två, tre. Så har jag två. En, två. Nollor. Och sen har vi 504. Ser ni att när nämnaren är jättestor, svaret är lite. Ska vi minska den? 5,04 dividerat med 100. Så får jag 1, 2, så har jag 0,0504. Då ser vi att det här är 100 gånger större än den första. Därför att det har vi minskat vår nämnare med 100 gånger. Nej, med 10 gånger, förlåt. Har jag sagt jättefel nu? Vi ska repetera. Vårt svar här är 10 gånger mindre än, är större än den här. Varför det? Därför att den här är 10 gånger mindre än den här, 1000. Så ju mindre nämnare, desto större svar. Vi tar en gång till. 10. Då en gång bara. Så har vi 0,504. Som ni har sett här nu. Då räknar. Då har vi 10 gånger. Den här är 10 gånger större än den här. Det betyder den här är 100 gånger större än den där. Därför den här är 10 gånger mindre än 100. Och sen 100 gånger mindre än 1000. Ska vi fortsätta? 5,04 dividerat med 1. Där har ingen förändring. 5,04 fortfarande. Men vad hände när vi har 5,04 dividerat med 0,1? Jag är säker att er lärare har gjort så här. Att man kan förlänga tiondel så att det blir en hel tal. Så kan vi ha multiplicera med 10. Varför just 10? Jo, just det. Därför att det är en tiondel. Så multiplicerar vi med 10 istället. Och den har vi sett redan. 5,04 multiplicerar med 10. Det är 5,04 multiplicerar med 10. Dividerat med 1 blir det. Den här blir 1. Så har vi 50,4. Ska vi höja den 10 minska den 10 gånger till så får vi 5,04 dividerat med 0,01. Då har vi, den här är hundradel så vi måste multiplicera den med 100 så att det blir en hel tal. Ett helt tal. En hel tal. Nähä. Ja. Helt tal i alla fall. Förlåt för det. Och så 5,04 multiplicerar med 100, dividerat med 1 blev det. Så har vi 504. Exakt samma som vi har fått här. Så vad vi kan säga nu, ju mindre nämnare, desto större svar. Ju större nämnare, desto mindre svar. Ska vi titta på vad ni har i er bok då? Som exempel ska vi kunna höja den, öka sidan här. Då har vi 100, tar en annan penna kanske. 100 multiplicerar med 25,2. Och det vet ni redan, ska man flytta kommatecken två gånger så har man 25. 1, 2. 2520. 0,1 multiplicerar med 3,5. Och det säger jag 35. 1 gånger 3,5 säger vi 35. 1 gånger 35 är 35. Men jag har 1,2 decimaler. Eller man kan dividera den med 10. Man kan dividera den här med 10 därför att det här är en tiondel. 0,01 multiplicerar med 64,
är lika med. Det är hundraden, så har jag antingen vi dividerar den här med 64 med 100, eller vi gör det, 64 dividerar med 100, så har vi 0,64. 1, 2, 1, 2. Eller vi har 64, men då har vi 1, 2 decimaler. Så vi måste ha 2 decimaler i vårt svar. En till. Eller 0,01. Nej, det var till C. Ja. Vi tar några till. Jag kan ta här. Den här sidan. Okej. Kan ta en annan penna. Har vi 3 dividerat med 0,1. Då får vi. Den här är tiondel som vi måste multiplicera med 10. Så har vi 30 dividerat med 1. Då har vi 30. 8,1 dividerat med 0,01. Det här är hundradel. Så vi måste multiplicera med 100. Då måste vi flytta kommatecken 2 gånger. Det blir 810. En till. 8,1. Dividerar med 100. Och det är samma sak att multiplicera den med tiondel. Nej, hundradel, förlåt. Och 2 gånger 1, 2. Här har vi 0,081. I min nästa video så går jag igenom alla uppgifter som finns i boken. Så vi ses då.